I och med att det är paus så avslutar vi inräkningen av besökare idag. Vi stannar siffran på 281 åskådare idag. 281. Tack så mycket allihopa. Ja, det är bra. Hej! Kalle! Kalle!
Thank you.
Byte in i spel kom nummer 13 Lukas Wikström Hollingworth och ut i nummer 8 Pontus Elfstrand. Vi har snart spelat 62 minuter och som ni kan se så står nummer 7, Hamse Nord, redo för att hoppa in i matchen. Då har vi satt täcker för byte.
Omkliver nummer 14, Axel Näsholm, som idag har gjort ett mål och en varning dessutom. Ett mål och ett assist och drar också på sig ett kort. Vi är inne i matchen 63 minut. Här kommer in i spel nummer 7, Hansen då. Matchminut 67, ett tredje gult kort för Viggeholm, denna gång nummer 20, som heter Viktor Bidlund.
Maximut 71. Ulf gör ett byte. I spel kommer nummer 15. Linus Söderlund. Utgår. Nummer 4. Ronny Hallgren. Jorden Wigdholm ett trippelbyte där i samma skede. In i spel kom nummer 2, Oliver Kadak, 12, Henrik Lundberg och nummer 14, Tom Ljungdorf. Som lämnade matchen gjorde nummer 10, Lukas Nilsson, nummer 9, Axel Marquant-Morin. Och nummer 3, Simon Andersson. Jag vill spela!
Ja, precis när klockan rullar över mellan 72-73 så gör Höf ett fjärde mål för dagen. Målskytt är nummer 19, Jesper Lindholm. Återigen så var det nummer 24, Kian Sene, som stod för assisten. Dryga 75 minuter på matchuret. Huff gör ett sista byte. In i spel kommer nummer 22, Basim Nasir. Och vi tackar nummer 10 som gjorde 3-0 målet idag. Araya Seray för hans insats idag. Efter matchen kommer som sagt matchens lirare i hemmalaget att utses av våran matchsponsor idag. Det är energi- och funktionsdryckstillverkaren Clean Drink som står för priset idag. Come on.
Bollkallarna för deras insats idag. De kommer som sagt från vår samarbetsförening Strands IF. Folkarna är födda 2011 och 2012. Namnen är Kalle, David, Edison, Devin, Eskil, David, Frank, Lukas och Aydin. Stort tack Abba för er insats idag.
I matchens 83 minut så utökar Höfs sin ledning till 5-0. Målskytt, återigen hans andra för dagen, nummer 19, Jesper Lindholm. Assisterad av nummer 7, Hansen Nord. Vi passar på att informera om kommande matcher här på Glysers Sparbanken Arena för HUF. Det dröjer ett tag till att vi spelar seriematch igen. Nästa seriematch är den 3 juli där Arlanda kommer för besök. Matchen startar 13.00. Tre dagar senare på nationaldagen den 6 juni är det Enskede som hälsar på. Matchstart då är 14.00. Men innan det så är det drama, lokalderby i DNs kvartsfinal. Vi ska möta Strands IF här på Lyses Sparbanken Arena. Det är en tisdag den 30 maj och matchen startar klockan 8 på kvällen. Tisdag den 30. Stort välkomna! Vad heter det? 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 Vad heter det?
Vi har från vår matchsponsor Team Drink fått klart vem som vinner matchens lirarepriset idag i UHF. Och det delas ut till en man med 3 assist idag, nummer 24, Kian Sener. Priset utdelas efter 1000 år. Vi ber er även, ni som sitter på läktaren, 281 inlösta som sagt dag eller besökande. Vi ber er stanna kvar efter matchen och inte försvinna direkt till spelarna. Vi vill tacka er för det fina stöd de upplever. Vi är inne på tilläggstid här i andra halvlek och domarteamet har informerat oss om att det är minst 3 minuter återstår av matchen. Då kör vi vidare till vitamina matchen. Vi tackar samtliga.